ruotsin nyt? Ja det. Prata svenska. Sano jotain. Ja tala inte svenska men... Ja tala svenska är lite men... Det ja. Ja. Vuxen, eller vänta. Gillar du pojkar? Men... Gillar du pojkar? Ja. Du gör det? Inte pojkar. Du gillar inte pojkar? Gillar du bögar? Ja, inte killar. Gillar du inte bögar? Är du bög? Nej. Nej, du är inte bög va? Nej. Brukar du få korv i rumpan? Va? Brukar du få korv i rumpan? Det går rumpa. Nej. Gillar du färgen röd? Ja. Oh my god! Brukar du äta gurka? Ja, det är inte Sverige, ja. Det är... Brukar du äta gurka? Brukar du är dö. Ja. Brukar du äta gurka? Brukar du är dörka. Ja. Nyt tulee biisi. Oh my god! Nyt on vitu hyvä biisi.